Santica sola. Arsenal kan jag lägga nummer 6. Eller 7, jag vet inte. Vi ska egentligen faktiskt börja. Santica sola är skadad. Dessutom är inte Özil inne. Så jag måste sätta in Özil. Özil. Ja, i alla fall sätter jag in Kim Källström. Klart man ska ha Kim Källström. Så jag tar ut... jag gör lite ändringar bara. Och Ballerin lånar jag ut. Till exempel, jag lånar ut lite unga spelare. Bara för att liksom, bara för att de kan komma tillbaka 1000 gånger bättre. Och han kan bli 84 år bra, tror jag. Den här högerbacken som är 18 år. Så det är sjukt bra. Jag lånar ut några spelare som jag hoppas kan bli väldigt bra. Till exempel 18-20-åringar. Alltså. Högst 21, för att annars kan hon inte få... Kolla, han är 94 maxfart. Men jag har också en Chamberlain och Walcott på kanten. Så jag har spelare. Så de kan bara lånas ut. Det gör ingenting. Men jag tror inte jag kommer få någon lån detta episodet. 16 år. 62 overall. Det är faktiskt väldigt bra. Men sen så försöker jag sälja Olivier Giroud. Och så köper jag Suarez. En belg som kan bli sjukt bra. Han är 16 år, 62 overall. Det är sjukt bra. Och ni kommer se hans prestationer i detta episodet. Rosicki säljer vi. Eller jag hoppas det i alla fall. Jag har faktiskt inte spelat in nästa episod. 8 miljoner vill jag ha för honom. De bjöd en halv miljon för lite. För ja, han är värd 8 miljoner. Annars säljer jag honom inte. Han är ändå väldigt bra. Men vi möter Barca i en träningsmatch. För det är ju nya säsong här. Så det börjar. Fast det börjar rätt sent. För i nu i 74 minuten så kommer han, Belgien som är 16 år, Schweiz eller någonting, och skjuter ett riktigt, riktigt, riktigt fint skott. Så att alldeles inte kan ta den. Eller Pinto, jag vet inte vem som står. Nej, det är Pinto. Men det var väldigt fint mål. Men senare så blåser de av då. Och det var hela episoden. Jag hoppas att du tyckte om den. Vi ses nästa gång. Hej då.